Jag tror att det är roligt. Det var så mycket entusiaster såklart för mig. Alltså det är många, det är jag såklart. Jaha. Ska vi prata sant? Ja. Du känner att det är jag som har det. Nej. Nu har i alla fall barnen äntligen somnat. Så vi sitter och tar ett glas vin i soffan. Och tänkte fira att vi äntligen har fått tillbaka internet. Så vi kan äntligen kolla. Vi har fått internet. Ja, inte tillbaka än, så att vi kan äntligen kolla på PH. Det är skönt. Så skönt. Vi tänkte väl mest egentligen bara lite snabbt dra igenom historien, varför, hur, när, var och vad vi är här på Lengarn utanför Sigtuna. Ja, och vi valde att flytta hit på grund av att det öppnades upp jobbtillfällen för oss här uppe där vi får arbeta med något som vi verkligen brinner för. Vad jobbar du med då? Jag jobbar med mat och dryckesproduktion här på Lengarn. Drycker framförallt till en början nu, mat och produktion senare, tror jag inte. Drycker som berättar historier. Jobbar med närområdet. Lokalproducerat. Relaterar till närområdet i sig och historien. Det är inte så lätt att sitta här och prata nu på garvar. Låt. Tänker inte jag göra det här. Bästa av att Erik säger, ska hålla det kortfattat. Men det är svårt att göra. Det är super mig. Ja. Jag jobbar alltså med mat- och dryckeshantverkare. Det var väldigt kul just att vi lämnade våra jobb i Skövde. Erik som barnchef och jag som servitris. Servitrosa! Till att åka hit och Erik får ett stort ansvarsområde och jag ska jobba med ekonomi. Så det är ju skitkul. Mm. Det är också där ett stort ansvarsområde, för har man inte koll på den så kan man inte göra det. Ja. Ja. Det anser ju inte du med. Det är sjukt. Så vi flyttade i alla fall hit till Lengarn, som sagt, 1000 gånger, nu har vi aldrig hört innan, men och bor här i ett litet parhus mitt i Allébyn, som det kallas. Typ nedanför slottet, kan man säga så. Lengarn är, förutom att det är ett bysamhälle, eller ett nutida bysamhälle med 1000 år av historia, så tycker jag att det är väldigt svårförklarat vad Lengarn egentligen är för något. Så utan att sälja in Lengarn så vill jag säga besök. Nej, men det är Nej, men man måste typ uppleva Lengarn. Det är väldigt fint faktiskt. Vi får dra med er på en rundtur någon gång, tror jag nästan. När vi drar en sån här liten speedwalk runt hela området. För jag köpte sån här strålkastare idag, så jag tänkte att vi kanske skulle gå nu. Ja, nu är vi här. Nej, så det är okej, så att... Nu tänker du så här, det finns inga ordning som vi spelar in här, så vi måste prata och bara göra det här. Nej, jag skulle ta med den och gå ut och filma. Nej, så jag jobbar ju på någon vecka. Erik är full gas. Ja, jag bara mosa. Kul. Köpte en byggverk då. Och vi, typ, flytten gick ju från, tror jag att det var 1 september som vi bestämde oss för att nu gör vi verkligen det. Så lägenheten, jobben, allting. En månad senare så stod det här. Så det gick ju sjukt snabbt och det var verkligen så här, det är så kul också att vi båda två är spontana att man kan göra så. För det är inte alla som hade tyckt att det var okej att säga upp allting. Nej, och som också har två barn.
Ja, nej, så det är jättekul. Vi har inte hunnit känna oss ensamma än. Från våra vänner och familj. Det är... Förlåt. Såklart att det kommer hända. Men jag har inte tänkt... Alltså jag brukar inte... Du vet ju, känner ju mig. Jag tänker inte så mycket. Eller så? Nej, jo tack. Eller jag bara... annat inte. Jag är inte heller lite flummig så. Så jag bara såhär... Go with the flow. Så är det ju inte heller. Men det är mer såhär att jag... Vi kör bara. Ja. Det är ju skitkul än så länge. Vi trivs jättebra. Mm. Ska försöka skaffa lite nya kompisar. Mm. Och lite sånt så att vi har några umgås. Jag känner att vi är lite för osociala för det egentligen. Men vi ska göra ett försök. Jag gillar egentligen inte kompisar. Vi kan försöka. Det är bra för... Det ser bra ut om man har vänner i alla fall. Så vi får väl ta ett försök. Det är skitkul i alla fall. Erik är också ledig varandra helg. Vi har haft... Det är en ledig helg tillsammans. Någonsin utan planer. Förutom nu. Förutom nu. Eller nu har vi i och för sig haft planer. Nu har vi så mycket planer varje. Ja, det kommer någon varje. Men det är bara att höra av er vänner om ni vill komma hit och hälsa på oss. För att vi har rum. Ni är välkomna. Vi har mat, vin, sällskap, Erik. Vi har mat, vin, sällskap och Erik. Vilket fack kommer jag i nu? Det kommer i mitt fack. Poppa ölfacket. Ja. Här har du ölskolan. Städa och ta disken också. Ja. Det är fint. Nej, ja. Vi vill i alla fall bara säga det. Vi, skål för mat, och vi hoppas att ni vill familj, fortsätta kolla på våra... kärlek och Erik. Skål. Tummen upp om ni gillade det här klippet och vill se mer av oss. Vi ska och veta Erik. Att alla är tummen upp. Like det. Like det.